Nu går PK, ja. Och visen. Ska du äta frukost? Har du en liten tesked igen också? Standard frukost på IKEA. Den vill du ha, va? Är det din? Okej, så jag hittade, för det var en tjej som tipsade mig om de här. Jag tyckte inte att jag skulle ta och testa. Ska vi ta på sådana? Så är detta. Så smart. Okej, så att vi har tagit lite saker här. Här är min mamma. Det blev en hel del. Du är trött nu. Du är trött att räcka på IKEA. Okej, då är nästa butik. Vilket är Dollar Store. Testa sån. Så mycket pingstaff. Det är något jag har sett innan faktiskt. Morgon. Jag tror jag snart får ta en liten bebis här. För att hon låter inte sin storasyster vara i fred. Storasyster ligger och äter apelsin här. Till frukost i soffan, och det älskar Isabella. Hon fick precis smaka liksom, och hon blev helt fast, så att... Men det får ta henne. Men i alla fall, senast vi såg var ju när vi åkte, eller vi var på IKEA. Sen tror inte jag filmade med den dagen. Jag hade så fullt upp med att börja fixa Felicias rum, och sen så blev det ju Felicia sjuk som sagt då. Och det var liksom, tiden sprang iväg. Men jag har gjort lite, jag har organiserat lite. Men jag ska visa att jag köpte på IKEA och Dollar Store. Jag tror inte det var någon mer butik. Men, och ni ska få se uppdatering Felicias rum. Och sen tänkte jag även att vi ska börja göra för att jag ska flytta upp all typ så här, min hudvård och sånt igen till badrummet där uppe. Så att jag köpte lite en så här organisering och sånt till det. Så att vi ska organisera den här videon helt enkelt. Men nu ska jag först göra mig klart. Sen tror jag att vi ska gå på en promenad. Och anledningen till att jag sitter och sminkar mig, det är för att jag håller på att spela in Reels. Jag är besatt av det för tillfället. Så att, men vi startar väl dagen. Gör vi det? Okej, så innan jag gör någonting annat så måste jag städa Isabellas lekhörna. För att... Någon har gett henne smörgåsrån i lekhörnan, så att det finns överallt. Nej, vi ska städa. Isabella? Oj. Vill du ha den? Är det den du vill ha? Jag älskar pingviner. Okej, så nu är alla leksaker organiserat, mjuka, hårda. Det kommer inte bara städa så här länge, men lite i alla fall. Och ni kommer ju se detta som en reel istället. Oj. Okej, så jag satte mig här nu vid datorn för att jag inte skulle redigera de här reelsen jag har filmat idag, så att jag kan få upp dem under veckan till er. Men jag ska alldeles strax gå upp och visa allting jag köpte på Dollar Store och H&M tänkte jag säga. H&M är det inte, IKEA. Jag ska bara liksom starta dagen, få iväg Felicia till förskola och lite sånt. Alltså
ni vill tänka, jag har varit vaken sedan 5. Så att jag har hunnit med mycket idag. Isabella har sovit sin, första vila. Så nu ska vara alla på frukost i sig. Och sen starta dagen. Okej, så jag är uppe i Felicias rum och jag tänkte att jag snabbt skulle visa er vad jag köpte från Ikea. Nu har jag, som jag precis, jag tror jag sa i morse, redan använt mycket av det. För att jag tog en veckas ledigt från att filma och då höll jag på här uppe. Men jag tänkte att jag ska visa det mesta i alla fall. Så jag ska springa hämta allting. Och ja, jag förstår så självklart att det hade varit så mycket enklare om jag bara hade filmat det så direkt när jag kom hem från Ikea. Men nu blir det så här. Så att vissa saker kommer jag fatta som jag köpte där. Som jag har ju inte de här städartiklarna. Men jag kan visa dem när vi kommer ner. Men jag köpte i alla fall såna här förvaringslådor. I alla olika sorts storlekar. Jag kommer lägga alla priser. Även om man kan hitta det på IKEAs hemsida. Så tänkte jag att det kan vara snällt av mig att lägga in det här. Om det är någon som bara, oh det undrar jag vad det kostade. Så att jag köpte den storleken. Jag köpte den mindre som är 1 liter och denna storleken som är 6 liter. Och i här hade jag även, jag köpte de här, Isabella, jag ska se vad hon tycker, sådana här jättesöta små växter. Alltså det är ju plast då, så de passar liksom perfekt här till hennes kök. Så det blir lite som en, hon kallar det för sin lägenhet när hon kommer in. Jag ska visa er sen, även om det är lite starkt så ska jag visa. För det är som, vi har byggt upp det som små rum här. Min mamma var ju här och hjälpte mig och gör i ordning här. Sen till min garderob köpte jag en sån här, vad heter detta, stege. Men typ en liten stege. För att jag når inte upp högst upp i min garderob. Jag måste alltid hämta en stol. Så jag tänkte att det kan vara perfekt att ha en sån i garderoben. Jag köpte flera såna här. Små förvarings. Glis heter de. Där jag tänkte sortera så här lollkläder. Både till stora loll och små loll. Och ja, allt som behövs organiseras liksom. Jag får lite ha koll på henne samtidigt som hon är här inne. För att Felicia har ju väldigt mycket små saker. Nu är det Barbie. Isabella sitter och leker med. Men det är inget smått. Så jag får ändå lite koll. Det är därför jag tittar dit hela tiden. Om jag vill. Men sen köpte jag dessa. Och jag är kär i dessa alltså. Tanken var att för att de här plastlådorna. Jag köpte de här som ska gå under sängen också. Så vi ser dem alldeles strax från mig där borta. Men de gick inte in under bitsofforna. Men dessa gjorde. Så jag har redan börjat fylla en. Med. Se här. Med hennes. Duplo Lego. Och sen tänkte jag att jag ska ha en till små legot också. Och en till all plus plus. Och sen så har jag faktiskt en till. Vad det nu är. Meningen att du ska ha någon till presentpapper. Det ska jag också visa när jag kommer. Det är mycket jag ska visa. Herregud. Men sen köpte jag också som jag tänkte ha till hennes skosyr. En sån här liten tunna. Men jag har inget bra ställe att ställa den här inne på. Och som det är nu så har hon skosyren i bedsoffan. Här liksom är, man kan öppna upp den och där ligger alla hennes skosyr. Och än så länge funkar det ganska bra att hon liksom så här plockar upp och väljer och så vidare. Och sen lägger tillbaka. Och, ja. Så jag känner bara att den här snor jag till mitt badrum. Och kan lägga så här smutsfett och så i. Och så jag kan enkelt bära ner det. För att, alltså jag glömmer bort att jag pratar med morse. Alltså när jag startade vloggen så tidigt som jag gjorde i morse. Jag tror klockan var 5:30 när jag startade vloggen. Så blir det bara att. Jag kommer inte ihåg vad jag säger. Om jag har berättat att jag ska göra vid badrummet här uppe. Eller inte. Men ja. Nu är alla här uppe. Alla katter är här. Jag vet inte om ni ser dem. Ser ni dem? Hur är ni? Och Isabella leker med loll. Men ja. Och vi ska. Detta var vad jag kan så här, se. Jo. Här bakom också. Nu körde jag också denna. Och denna var tanken att
Felicia skulle ha här på sitt rum till att ha så här sina typ alla tiaror och lossa smink och så här, men jag behöver inte det, så jag har köpt en annan sak som jag också ska visa er. Men jag tänkte att jag snurrar denna till mitt badrum. Kommer att vara perfekt. Nu har vi en liten bebis att komma. Hej! Vi kollar på denna. Låta gå av alla små saker. Det är sånt leta efter henne nu. Och... tittar du på de blommorna? Men ja, nu kommer vi till nästa sak som är så perfekt. Men nu måste jag ta er. Men... så att Felicia fick alltså min gamla klädställning och jag ska köpa, jag har köpt två nya till min garderob. Men då köpte jag den här. Alltså den är så bra så att hon kan få ha sina skor nu, den är väldigt oorganiserad. Men ja, det är det vi ska fixa i den här vloggen tänkte jag. Men då finns det alltså såna här små lådor. Som man kunde typ så här köpa till. Så att hon har massa saker i dem. Jag måste visa er vad de här är till för. Men det är så här. Hålla alla presentpapper. Tejp. Massa sånt här. Så nu ska jag samla allt sånt jag har överallt i huset. Och förvara här i. Och det är ju jättebra för här är även så här. Så du kan få vara här. Perfekt. Visst glömde jag fastän visa. Jag köpte även de här mattorna. Så att det är även en matta här i hennes kök. Och en matta här i hennes så, sminkstation liksom. Det var en sak till som jag köpte. Till hennes Barbie-hus här. Och det är den här. Som hon kan ha. Alltså hon har liksom alla skor. Oj, nu stod den på mattan här som blir väldigt vinglig. Typ bebissaker. Ja, men hon har liksom allt Barbie organiserat i den här. Det jag också köpte var fler såna här grunda lådor. Så att hon kan ha typ Barbie. Här ska vara Kens. Eller nej, bebisar kanske. Och Ken. Ja, men det är så. Men jag måste sortera upp. Det börjar bli stökigt här igen. Jag kommer ju lägga in priserna, men jag tror inte det ska vara dyr. Alltså jag är inte för mig som var speciellt dyra. Nej. Okej, okay, nu måste vi göra detta utan att du... hitta någonting... Nej. Du kan inte vara med dem. Här, dessa kan du titta på. De kan du titta på. Isabella, dessa. Vill du titta på dem? Nej, detta är mycket roliga va? Mm. Smått är alltid roliga. Men dessa får du lov att titta på. Varsågod! Okej, så innan jag tar hand om allt plus tänkte jag att hon kan sitta och leka med dem lite. För de är ganska storlek för henne att leka med. Och så städar jag lite så länge. Och kolla, det är lite favorithäst ju.
Så blev den här lådan. Okej, som ni ser så har jag då här inunder. Och jag har ju, så jag kan göra ännu fler. Nu behövdes inte fler. Isabella, vad gör du? Ska då så bli sån som stökar upp? Ska då så bli sån som stökar upp så att mamma måste städa? Är de fina? Okej, så min plan i alla fall är att Felicia enkelt bara kan typ dra ut, sitta på den här mattan och bygga och ja, med kompisar eller själv och så vidare. Ser perfekt. Ta de små växterna. Gör det lite fint. Alltså jag måste bara visa er. Jag håller liksom på att städa. Medan jag har en som hiver ut allting på andra sidan här. Du? Du är busig. Kom på denna sidan istället. Så att nu måste jag städa här istället. Alla de här möblerna till Barbie är mina gamla Barbie-möbler. Mm, de är fina, eller hur, Isabella? Oj, nu ser du en massa små saker. Gulla, gulla. Är du igen? Okay, jag satt med henne. Alltså, det är så varmt inne på Felicias rum. Alltså, jag vet inte förstå, det är det varmaste rummet i hela huset. Men den här tjejen, alltså, hon blir bara... Alltså, jag får bara jaga henne. Typ 80% jagar henne, 20% kan jag städa. Så att jag är helt slut. Men jag har kommit... ganska långt, så att ni ska få se sen hur det blir såklart. Men jag tänkte att vi ska gå ner och göra lunch. Är du hungrig, Isabella? Så vi gör det. För sen så är nu på vägen ut att jag köpte de här också. Jag har inte riktigt kommit på vad jag ska ha dem till, men ja. Kom in i min väldigt stökiga garab. Men jag köpte de här. Att ha här istället. Okej, så att vi ska äta lite nu. Jag vet inte om ni ser henne. Fick precis springa och hämta henne på väg att käka kattmat. Så du är hungrig, va? Så vi ska... Din mat är ju färdig sedan innan. Så hon får lite, jag vet inte om ni ser så här, pasta med ärt, paprika och majs och lite köttfärs. Och jag tänkte bara steka upp ett ägg och lite champinjoner. Till mig. Och ni som har följt mig länge vet att jag älskar bokchampioner. Så det är det blir. Okej, mitt batteri blinkar rött. Så att, jag får sätta er på laddning. Och så ses vi efter vi ätit. Jasså, säger du det? Mm, den kan jag faktiskt visa. Denna är ett av köpen från Dollarstore. För jag kom på att jag inte har visat det vad jag köpte på Dollarstore. Så jag springer hämta den nu snabbt så kan jag visa er det. Och nu är det så återigen att jag borde ha visat direkt för att nu är vissa saker. Alltså som rengöringsmedel och sånt. Det är redan upppackat och liksom satt in i sina förråd liksom. Men jag tänkte att det jag inte har packat upp kan jag visa er. För att vissa saker har jag faktiskt sparat och inte använt den för att jag ville visa er. Så första är den här. Tänkte jag att jag skulle testa. Jag trodde först det var så här så att typ rengöra sminkboss. Alltså penslarna med den här rosa grejen. Men sen insåg jag att detta är liksom ansiktssvampar. Jag får känna lite hur de känns. För jag vet inte riktigt om jag kommer våga använda de här på ansiktet. För att det känns som... Alltså är de hårda så vågar jag inte det. Så vi ser. Jag ska uppdatera er hur det var. Men sen fick jag tag i såna här. Och jag köpte två såna. Och det är ju så att jag tvättar bort sminket med. Så man bara tvättar sen. Är din mango slut? Är det? Vill du ha lite stjärna? Ska jag hämta lite stjärna? Jag tänkte se den, förlåt.
Jaså? Ska vi hämta lite stjärna? Okej då, jag hämtar. Är det såna du vill ha? Yay, mumsigt. I alla fall, vad var jag? Sen, fotfil. Alltså 35 kronor. Är inte det så billigt? Såna här cuticles pinnar. Och sen en hårklämma. För precis som diadem så är jag ju besatt utav såna här hårklämmar. Jag tyckte denna var så fin. Men det var det jag köpte där. Alltså jag är helt glansig. Det var för jag sovit. Det var väldigt varmt i sovrummet. Och när jag vilar så vilar jag med henne i sängen. Och du är också ett element. Mm. Och som sagt, jag köpte den här. Som vi måste tvätta. Men jag tänkte som så att nu ska vi snart... Jag tror Victor är på väg hem igen. Han skulle handla lite. Så att han ska bara komma hem. Sen ska vi ut och gå en liten promenad. Och sen tänkte jag att vi går till lekplatsen när vi hämtar Felicia. Vill du gunga? Och sen så är det ju min födelsedag imorgon. Och jag vet inte hur mycket jag kommer att filma. För jag vet inte riktigt vad som händer än. Jag har inte planerat någonting. Så att, jag vet inte om jag filmar imorgon eller inte. För att på kvällen ska vi på förskolans kör på Malmö Live. Felicia ska uppträda där. Så att då känner jag att... där kan jag inte filma såklart. Förståeligt liksom. Så att, jag vet inte om jag filmar imorgon på min födelsedag. Annars ses vi på onsdag igen. God morgon. Så det är tisdag, vilket betyder att det är min födelsedag. Jag viskar lite här för att mamma ligger och sover. Det var jag och Isabella vakna. Men jag vet ju inte vad som hände idag. Men jag tänkte att jag antagligen kanske kan komma och filma lite. Så att för att den här vloggen inte ska bli för lång så avslutar vi denna. Och så startar jag en ny direkt igen. Så jag ville helt enkelt bara titta in här och säga att jag uppskattar jättemycket att ni har tittat på den här vloggen. Och att vi ses i nästa där vi kommer fortsätta med organiseringen av ovanvåningen. Jag har ju mitt badrum kvar och lite i garderoben och så. Så att vi fortsätter i nästa vlogg som jag startar direkt nu här igen.